Okej okej, Alla sakerna som vi behöver är färdiga. Så vi tar väl och studsar in i Unity och ser till att skapa oss våran första level. Så vad vill vi då ha i vår första level? Ja, först och främst så tar vi och sparar den här scenen som just level 1. Vi kan trycka på Sample Scene som vi hade med oss och Deleta Sample Scenen så att vi bara har Level 1 att använda oss av. Så, vi kan, vad ska vi börja med? Vi kan börja med våra material. Så vi trycker på Materials-katalogen och Create Material. Det här nya materialet ska ju vara våran mark. Vi kan väl exempel kalla det för Jordmaterialet. Vi skapar oss ett annat material som vi kan kalla för Sky Material. Det är de här två materialen som vi ska använda dels på botten och dels på himlen så att säga. Sådär, vi tar nu och tittar på vårt jordmaterial och som... har vi den. Secondary-mappen, den vill jag använda mig av den här jordtexturen som jag hade. Så vi markerar jordtexturen och stänger ner den där. Strålande. Eh, vi skulle kunna ta och, eh, ta och titta på vårt Sky-material och eh, sätta våran Sky som material på den där. Så vi har nu gjort ett jordmaterial som innehåller helt enkelt bilden på, eller rätt sagt spriten som vi hade för vår mark. Och vi har gjort ett sky-material som innehåller det som ska vara på våran sky. Om vi nu tar och skapar oss en eh, nytt objekt som vi ska använda som mark och ett nytt objekt som vi ska använda som sky här. Eh, vi trycker på, som vi ser förresten, så här, kameran. Kameran är fyrkantig nu. Som vi ser så är det 2D-läget som är på här. För att få en korrekt uppfattning av saker och ting så ska jag som vanligt sätta 1920-1080 här så att jag ser vad det är för någonting jag gör. Vi tar väl och börjar med att skapa marken så vi säger Create 3D-objekt. Jajamensan! Trots att det här är ett 2D-spel så kan vi använda oss av 3D-objekt. Så vi tar och skapar oss vårt tredje objekt Det ser ut på det där sättet nu. Inte så hemskt trevligt. Vi kan börja med att nolla ut positionen för det där. Och jag vill nu skala ut det här. Jag vill göra den här naturligtvis väldigt lång. Så den här vill jag ska vara jättelång. Den ska täcka liksom hela alltet verkligen. 600 lång exempelvis och höjden på den vill jag skala upp till kanske 5. Sådär stort ungefär får den där bli. Så nu har vi då gjort vårt... Vi har gjort våran kub som ska vara marken och vi tar helt sonika och placerar den här. Vi skalar upp den så pass stort om vi zoomar ut i bilden här. Så jag har en jättelång level som jag kan lägga mina objekt på vad det lider här. Vi döper om den där till marken också förresten. På det där sättet. Så! Vi vill ju använda vårt jordmaterial på marken så vi tar jordmaterialet, drar och släpper på den där. Jag ser att jag inte fick något ljus här så vi tar och lägger på en Light och Directional Light så vi får det där ljussprutet på det hela så det inte blir tokmörkt i våran scen. Något sånt där. Så, våran mark. Jag tycker mig se att texturen inte blev riktigt fantastisk här. Vi behöver helt enkelt på den här se till att eh, tajla en aning. Så under våran secondary map så tar vi och ändrar på tajlingvärdet här. Hur mycket behöver vi tajla? Ja. Vi ser att ju högre värde vi har desto bättre blir det. För att få reda på hur mycket det egentligen borde vara så kan vi ta och klicka på vårt jordmaterial. Se hur stort jordmaterialet är. Eh, jordmaterialet är... Eh... låt jag ska ta och titta på min sprite. Eh, 290 bred är mitt jordmaterial så tilingen borde vara ungefär Eh, 290 också. har den enkla anledningen att det här ska se rätt ut. Jag ser också att marken är lite upp och ner så vi tar väl och roterar våran mark. det är det led då? Ja, 180 grader roterar vi helt enkelt marken. Och sen ska vi placera marken. Vi tar och eh, tittar på hur det ser ut i spelfönstret. Var vill vi ha våran mark? Ja, exempelvis där ser väl någorlunda rimligt ut. Och var ska då, då placeras i Y-led? Ja, om spelbanan börjar där så kanske vi puttar bort lite så att vi har en liten säkerhetsmarginal där. Så. Nu har vi gjort vår mark. Vi tar väl och fortsätter med himlen och gör precis samma procedur. Skapar oss ett tredje objekt som vi kallar för en Kub. Döper om den till himmel exempelvis. Himlen tar vi och börjar med att resetta transformen för. Jag vill skala ut den här så att den är precis lika lång, 600 lång. Och eh, kanske 15 enheter hög. Jag vill använda mitt Sky-material så jag tar materialet Sky och drar och släpper helt sonika på min bakgrund. Jag ser att i det här fallet så behöver vi också se till att hantera det här med att eh, saker och ting ska repeteras rätt. Så jag tar och eh, klickar på min eh, Sprite Sky och ser att den här är 800 bred. När vi sätter tilingvärdet. Vad har vi... Vad är min Sprite? Där är den sprite jag vill greja med. Om vi sätter tilingvärdet på den här så borde den vara ungefär något som påminner om 800 alltså. Eftersom det var 800 som vi behövde för den här. Ah! mainmappen är det jag har grejat med. Så mainmappen får vi ju ta och sätta lite tiling på. Där händer det saker. 800. Nej, det blir mycket. Vi tar 80 då. Nej, det blir fortfarande inte helt rätt. Vi får pillra lite grann här tills vi ser att molnen ser någorlunda rätt ut. Eh, 40 kanske. Vi tar och roterar den här 180 grader också så att det blir någorlunda riktigare här. Sådär. Ja, men nu börjar det se ut ungefär som jag hade tänkt mig faktiskt. Så. Eh. Jag vill förresten inte ha den där som tar sky där istället. Så får vi lite bättre drag i den här tycker jag. Vi tar bort den så och så tar vi och ändrar på secondary mappen här istället. 40 ungefär. Cirka så var jag hade tänkt mig. Sen så kan vi naturligtvis fortsätta det här och lägga på för att få det här att bli riktigt, riktigt bra. I höjdled, ja, vad vill vi ha våran mark? Ja, något sånt där. Där måste ju gå så att den täcker undersidan såklart. Men något sånt där blir det rätt okej okay med. När vi håller på att spela det här så vill jag ju inte gärna att vi ska krocka med bakgrunden så att säga. Så det finns ett litet knep vi kan använda där. Om vi känner igen från grafikprogrammet GIMP exempelvis så har vi i GIMP möjligheten att arbeta med lager och Man skulle nästan kunna säga att vi faktiskt har lager även i 2D. Jag tror ni vet vad jag är ute efter. I Unity så tittar vi just nu på världen ur ett 2D-perspektiv. Jag tar och flyttar bort den här förresten så att vi får den på samma ställe här. Nu ska vi se, ungefär där. Om vi tittar så var våran marknivå. Bortskjuten 281,8. Vi snofsar till det där med 280. Och så tar vi himlen och snofsar till även den med 280. Så att de där börjar på samma ställe. Det verkar ju lämpligt. Så där, Vi tittar som sagt på världen ur ett 2D-perspektiv nu. Men det kan vi faktiskt ändra på. Om vi klickar på knappen 2D så kan vi precis som vi är vana vid titta på ett objekt från sidan helt enkelt. För att se till att vi inte krockar med bakgrunden eller sådana märkliga grejer händer, så kan vi markera våran himmel och flytta den lite bakåt. Om vi tittar på vårt spelplan nu så ser vi att himlen befinner sig faktiskt bakom marken. Så marken är längre fram än vad himlen är. Men när vi slår på vårt 2D-perspektiv igen så ser det precis ut som vanligt. Vi kan även se i gamefönstret här. Vi ser ingen skillnad på det. Så på det sättet så kan vi då, även om vi använder oss av en 2D-värld, så kan vi låtsas att det här är en 3D-värld och på det sättet få marken att se ut att vara framför himlen. Vi kan även hålla på och greja med lager ska det sägas här men för att inte göra det så kan vi faktiskt helt enkelt ta och förskjuta marken på ett sånt sätt att det ser ut som om vi faktiskt håller på att jobba i 3D trots att det är 2D som vi jobbar i. Så där Vad är klart då? Ja, vi skulle kunna ta bort box collider, för vi har ju fått en box collider runt vår himmel här. Den här box collider behöver vi inte. Det är ju helt enkelt bara en grafisk komponent. Så även om jag simmar utan lite för, utanför bilden lite grann här. Så jag har jag tagit remove på vår box collider som vi hade runt den här. Eh, marken, den vill jag ju att man ska kunna stå på. Marken har också en box collider men jag behöver ingen box collider på den här. Jag tar bort box collidern. Det vi har i det här läget är ju ett eh, 2D-spel. Och När vi använder oss av 2D-spel så är det 2D-saker som vi vill använda. Eh, när vi skapade våran kub så gjorde vi kuben som ett 3D-objekt men det är ju inte ett 3D-objekt vi vill ha, det är ett 2D-objekt. Så, Vi tar och eh, add Component och lägger på en box Collider 2D på den här. Nu har vi fått en box Collider som ligger runt vår mark och det här fungerar faktiskt på det sättet som det var tänkt att det skulle göra. Så där! Vi har gjort en bra början på våran spelplan så vi tar väl och fortsätter med spelet alldeles strax.